Ja, hej igen, Bira. Jag fortsätter att spela in, för nu visar jag Eivos. Ja, Eivos och Maris bostad. Här är deras rum. Och här ska vi sitta och ha födelsedagskalas strax. Så jag visar runt här lite, här är det hallen och sen är det köket in där, ser du, men jag går inte in, det blir för långa filmer. Bara för att visa ett kök som alla kök ser ut. Jag ska visa en tavla här som Maria har målat. Den har Maria målat. Målade tavlor ett tag, hon är jätteduktig på att göra hantverk och allt som hon gör, gör hon jätteduktigt. Så, rummet. Och här är en annan tavla. Den tavlan har hon också målat. Ser väl bra ut. Jättefint gjort. Hon är riktigt duktig allkonstnär och kan allt möjligt. Och här ser du rummet nu så. Så, bor de. Och här har de en balkong. Nu är det ett nät framför här, så då ser man inte så bra ut. Men jag tar bort nätet lite. Nu blir det nog bilden dålig bara för så mycket sol här. Så en liten balkong här. Här kan man sitta och må gott. Okej, Vera. Hej då.